45, jag ska vi starta. Ser några kuddar kvar då. Fick du dit någon tejp eller? Nej, de fastnade inte. Nästan mer nervöst nu. Och inte nu. Nej. Det här är alltså asfaltstart i svag vänster till grus. 60, full vänster, 50, svag höger. Fast. 10 kvar. 5, 4, 3, 2, 1, kör. I svag vänster till grus, 60. Full vänster, 50. Svag höger, 60. Krön, 60. Svag vänster, minus, 80. Kort svag höger till tvär vänster minus. Till tvär vänster minus. Till K höger plus sten inner förbi vägskäl. K höger kommer. 30. Svag vänster 80. Medium vänster halvlång till full vänster över krön 120. Svag höger minus nyper 30, svag vänster 30, full vänster över krön till svag höger minus 80. Lyft, full vänster 40, pass upp, svag vänster minus lucka 80. Medium höger plus till svag vänster minus 200. Full vänster 120. Medium höger öppnar kinks 80, kort svag höger till lyft, till tvär vänster plus nyper över krön, tvär vänster plus höger vänster över krön, ja bra, till medium höger 150, tvär höger plus halvlång till K vänster minus i vägskäl. Till medium höger minus, svag vänster minus, till medium höger nyper över krön, omgående tvär vänster plus, 30, svag höger 50, svag vänster 60, kort svag vänster till vinkel höger i vägskäl, kommer här framme. Vinkel höger? Ja. Jävlar. Det var ju helt fel. Smalt 60, full höger 50, vinkel vänster kommer här, vinkel vänster här 50, tvär höger minus över litet krön 50, medium vänster plus 150, full vänster 80, sänka 80, medium vänster minus öppnar över krön 50, svag vänster till svag höger minus. Svag höger minus här 60. Medium vänster minus till medium höger lång 60. Pass upp, sen K höger plus kommer. Alltså pass upp, sen K höger 250. K vänster 40. K höger plus. K vänster först 40, K höger plus 50, kort tvär
tvär vänster 30. Medium vänster öppnar, nyper tvär över krön. I medium höger plus 100. Medium höger 50. Litet krön i tvär vänster plus öppnar lång 40. Tvär höger till vinkel vänster i vägskäl. Kommer en vinkel vänster här i vägskäl 80. K höger minus kommer. Till tvär vänster minus, nyper något över krön. 100. Full höger 150. Svag vänster, öppnar över krön 120. Litet krön till vinkel höger i vägskäl, kommer här nere, vinkel höger i vägskäl, sten inner 50. Litet krön, svag vänster 120. Svag vänster 80, litet krön 80, tvär vänster plus 60. Pass upp, K höger minus, lucka. K höger minus i lucka här. 60. Full höger till svag vänster, lång 100. Medium vänster plus över krön, lucka 80. Tvär höger plus till medium vänster plus över krön, nyper något 80. Svag vänster minus 80. Tvär höger krön, omgående tvär vänster minus sten inner tvär vänster här 50. Svag vänster till full höger 60. Svag höger minus halvlång krön 40, tvär höger plus kommer. Till svag vänster minus över krön, yper medium. Till krön till tvär höger plus, öppnar 80. Svag höger minus, öppnar över krön till kort medium höger plus 80. Sen medium vänster minus kommer. Till svag höger minus 30. Medium vänster plus till kort medium höger till tvär vänster 30. K höger halvlång kommer här nere. K höger halvlång 60. Svag vänster minus kinks 200. Medium höger plus 120. Full höger 100. Sen K vänster över krön, här uppe, K vänster över krön, 100. Full vänster, 150. Pass upp, svag höger över krön, nyper tvär, plus 120. Medium vänster, halvlång, nyper, 180. Full vänster 50, K höger plus öppnar. Kommer en K höger plus här nere 30. Tvär vänster till medium höger minus 40. Kort medium vänster till K höger plus förbi mål. Kommer en K höger plus förbi mål här 50. K vänster minus efter målskyltarna. Kör på, är det? Där, bra, mål. Stopp. Ja. Det är ju bara transport till SS3 då. Ja, det var konstigt. Han kom fort. Tackar. Kan vi rulla fram. Nu ska Per prata om här också. Du har gjort det så att du måste tycka att det är ett skäligt pris i alla fall för att hyra en rallybil.
var tvungna, för våran är ju inte igång. Nej, vad är det med den? Nej, motorn är inte klar än så. Du har haft hela vintern på dig. Ja, jag vet. Vad gör du på vintern? Jag jobbar. Det styr ju in också. Ja. Men ja, hur går anpassningen då? Vad är skillnaden mellan bilarna? Ja, det är nog... Han är mycket starkare och väghållningen verkar lite bättre också. Ja, vad händer om du lägger den på? Ja, då får vi laga. Ja, men det är så, det är den linjen jag har. Ja, jag har en försäkring också, så blir det för dyrt då kan jag lämna den i en påse då.